tänker jag. Då ska jag försöka att rita den tvådelade sjukdomen så på det sätt som Silkworth beskriver det här. Och han pratar om en fysisk del, alltså en kroppslig del, och en mental del som då har med sinnet att göra. När vi pratar om den kroppsliga, den fysiska delen, så kommer vi att se att han pratar om en form av allergi. En allergi är då en abnorm, alltså en kraftfull reaktion på någonting som kroppen utsätts för. Uttrycket för den här allergin är att det i förväg inte går att bestämma hur mycket, hur länge eller hur det ska sluta när en person som har allergin sätter igång att dricka. Alla människor som, jag vill påstå att alla människor som kommer till behandling är smärtsamt medvetna om det här. Alla har erfarenhet av att det här har hänt. De hade en tanke om att de skulle dricka 4 öl. Det blev mycket mer. Det blev en längre period och det slut på ett sätt som inte var riktigt meningen. Vi vet om den här allergin är progressiv. Det betyder att den blir värre och värre och värre. Vi vet om att den är obotlig. Vi läser i boken att det går inte att göra om en alkoholist till en person som kan dricka framgångsrikt. Det är omöjligt. Vi läser också i boken att kanske kan läkarvetenskapen en dag göra det möjligt. Men boken är utgiven 1939 och de skriver att ännu är vi inte där. Och nu är det 2013 och ännu är vi inte där. Den här är också dödlig. Det finns nyare forskning som inte har med Dr. Silkworth att göra, som på något sätt bekräftar den här allergiska reaktionen som startar upp vid intag av, i det här fallet, alkohol. Och det ser likadant ut när det gäller narkotika. Men när det gäller alkohol, alltså när kroppen utsätts för det hos en person som är allergisk, så har det visat sig att den alkoholen som vi dricker kallas då för etylalkohol, och det är ett gift som kroppen måste bryta ner för att göra sig av med. Och det första som händer i den här nedbrytningsprocessen med etylalkoholen är att den bryts ner till någonting som heter acetaldehyd. Kroppen kan heller inte göra sig av med det, utan då bryts acetaldehyd ner till någonting som heter ättiksyra. Ättiksyra bryts ner till aceton. Och det som skiljer nu en person med allergin och den som inte har allergin, det är att den som inte har allergin, den bryter ner aceton till koldioxid, socker och vatten. Och då kan kroppen göra sig av med det. Koldioxid andas vi ut, socker förbränner vi genom rörelse, fysisk aktivitet, och vatten, det svettas vi eller kissar ut. Det har visat sig att en person som har allergin har på något sätt ett enzymfel i bukspottkörteln och i levern som gör att nedbrytningsprocessen stannar av och
det bildas aceton i kroppen. Och aceton är det som skapar ett begär efter mer aceton. Och det är här som vi har den här reaktionen att då behöver en person dricka mer och det blir en längre period och vi kan inte riktigt veta hur det slutar. Allt eftersom det skapas mer aceton i kroppen, ju större blir begäret. Så här på något sätt så blir hela principen här att det går inte att dricka i kapp ett begär. För ju mer jag dricker, ju mer aceton bildas det och ju större blir begäret. Vilket skulle kunna innebära att det går att dricka ihjäl sig, alltså dricka sig fram till döden och dö törstig på nästa sup. Alltså aceton är också någonting som är uttorkande för kroppen. Det vet vi när vi får på fingrarna så här. Jag har träffat på människor och jag har haft bekanta som har varit inne i en dryckesperiod när deras alkoholism har varit väl utvecklad och de har dött av uttorkning. Och det är rätt skrämmande. Den här delen använder vi i behandling för på något sätt att skapa en identifikation. Människor har inte de här orden på den fysiska delen av sjukdomen, men de känner väl igen det. Så det jag gör är att sätta ord på någonting som de har upplevt under åratal. Det här förklarar mycket. Det här är det som gör skillnaden på en alkoholist och en icke-alkoholist. Det är den allergiska reaktionen. Vi kan inte göra någonting åt den är obotlig. Så att vi försöker, och det är också det som boken vill göra, och flytta det här problemet och titta på den här sidan istället. Eftersom att så länge som inte kroppen utsätts för någonting som den är allergisk emot, så kommer jag heller inte att ha några allergiska symptom. Så den här är inte ett problem när en person är avgiftad och nykter. Det går inte att ha en allergisk reaktion då. När en person, när vi tittar på den mentala, och det är det här som gör alkoholism så komplext. Vi har på den här sidan en mental besatthet. En mental blockering. Silkworth beskriver det här som att en person som är alkoholist i nyktert tillstånd inte vid ett visst skede äger förmågan att se skillnad på sanning och lögn. Det här med en mentalt besatt tanke, det är ju då alltså en tanke som är starkare än alla andra tankar. Så att här kan vi inte förlita oss på kunskap om alkoholism som lösning. För när den här börjar att slå rot, då kommer den till slut att vara starkare än min tanke och kunskap. Vi har då att göra med, för att visa hur det här ser ut, och vi kan börja med att en person har varit inne i en dryckesperiod och fått uppleva det här, att det blev mycket mer än vad som var tänkt, perioden blev längre och det slutade på ett sätt som det inte var meningen. Familjen är besviken, arbetsgivaren är rasande, det finns inga pengar kvar på kontot. Jag kanske har blivit arresterad och satt i fyllecell och jag kanske har ställt till en massa saker. Och då har vi att göra med en person som är fylld av skuld,
skam och ånger. Och också uttrycker löften om att aldrig mer dricka. Det här var sista gången. Nu ska jag ta mig i kragen och visa att jag klarar av det här. Det här är då första nykterdagen. Vi har att göra med en omskakad person och dagarna går. Familjen börjar på att lugna ner sig. Det börjar på att finnas pengar på kontot. Jag får behålla mitt arbete. Det är glömt det där att besöka hos polisen. Allt börjar bli som vanligt. Och helt plötsligt så smyger sig tanken på att det vore gott med ett par öl. Och använda viljestyrka emot någonting som jag är mentalt besatt av kommer att vara en tillfällig lösning. Det kommer inte att hjälpa en person som är alkoholist att uppnå varaktig nykterhet. Utan att använda viljestyrka kommer att fungera en kort tid. När den här tanken på att dricka några öl har börjat att slå rot så kommer den att växa sig starkare. Bill som har skrivit A's bok beskriver de här dagarna eller timmarna eller veckorna som det smygande vansinne. Och till slut så är det dags igen. Och nu har vi en person som helt plötsligt inte kan se vad alkoholen gör emot honom, utan endast kan se vad alkoholen ska göra för honom. Och han faller offer för den mentala besattheten och tar det första glaset och så är det igång igen. Och det här är då ett kretslopp som aldrig tar slut. Det blir en ny resa. Nya löfte om bot och bättring och så börjar, alltså det här fortsätter i evighet. Min helt egna tanke om när den nya återfallet startar, den är att återfallet startar på den första nyktra dagen. När samma person som trots massor med erfarenheter vet om och borde kunna se att jag lovar alltid att det ska bli annorlunda, men det blir inte annorlunda. Alltså det här bara fortsätter att gå runt och bli värre och värre och värre. Fram till dödens eller vansinnets port. Det vi måste göra i behandling och som Dr. Silkworth på den här sidan föreslår som den enda lindringen är fullständig avhållsamhet. Och det har jag redan varit inne på. Så länge som inte alkohol finns i kroppen så kan det inte bli en allergisk reaktion. Silkworth föreslår också på den här sidan en total psykisk förändring. Och det är det som hela A's program kommer att handla om. Och få väck den mentala besattheten så att en person inte behöver falla offer för första glaset och starta upp sin allergiska reaktion. Det här är alltså den delen av den tvådelade sjukdomen som är behandlingsbar. Och det här är också första steget i A's program. Och det är Dr. Silkworth som presenterar det. Och Bill kände väl igen det här. Så ser det ut.